Ja, vi är på Plaza de Mayo här i Buenos Aires hjärta. Denna 17-gradiga vinterdag. Och du har vinter upp till? Ja. Och sommar ner till? Casa Rosada här, det är presidenten, har lite kontor där och grejer. Där har vi bankhus. Vi ska väl leta reda på en rundtursbuss här snart, hoppas vi. Se mer av denna gigantiska stad.